Allemansrätten, det är nog hemskt bra som vi har här i Sverige, säger våran fröken. Och den betyder att man får göra en massa saker här som de inte får göra andra länder. Jaså, jaha. Det här va? Ja. Alla får plocka bär och svamp i skogarna, även om det inte är ens egen mark. Jaha, ja det är riktigt det. Vill du ha en bulle? Sussi. Sussi. Och du då? Hedvig.